något att fråga mig, Johan? Om något att... Ja, varför har du inga brallor i min bil? Jag vet inte. Nej, för att de sprang. Varför plockar jag upp dig utan byxor? Snarare också, för vad fan? Ja, för att jag inte har några byxor, därför plockar jag upp dig. Ja, nu kommer det ett gupp här. Håller du i pungen? Ja, jag gjorde det. Åh, jag är alldeles slut. Det är fint. Ja, Mickes grejer. Ska jag passa? Allvarligt. Va? Nu får fan du byta däck. Vad? Det är drusande byxorna. Ja, hela byxorna. Vad säger? Ja, jo, lys där. Ja, men han knäckte brallen. Snyggt, luftigt. Ja, förlåt. Ja, men det jag fick ingen lys och då ska inte han ha det. Det var inte om då. Nej, jo, ända till du drog igen bort den lite grann hade jag lyset. Knäckte de på framsidan? Ja, fan. Jaså? Alltså? Ja, då. Men det är helt en bit i mitten. Ja, det är ändå trådar som håller ihop. Någonting att slå med kan vi hämta. Det är bara göra så här. Nej, men inte bryta med knack, fan. Ta dem till trädagen och slå med. Ja, men det är en jävla servitris om det, så borde du ha hängt. Ja, men du gör ju typ aldrig något. Nej. Ja, han är klar. Han fick förmodligen. Ja, men han fick ju lös den. Och då har hammaren. Ja, färdigt. Nej! Åh, akta mig! Gubbe i kort, bara hallå? Vad bra han går. Jag såg eld. Ja då, hela tiden. Frågan, ska vi vara följebil eller ska vi... Ja. Jag vet inte vad han har tänkt. Ja. Tror du, vi har tänkt.
Oj! Det är lugnt. Där är lugnt. Var det nog kvar? Ja, känn på slangen, det är lugnt. Tommy, känn på slangen, det är lugnt. Du vill verkligen stå här. Men eftersom det är tryck på igen så har han inte dött. Nej. Ja, ja. Jag lyser då, filma du. Ja. Låt oss gå på tomgång, om du har någon. Så fort jag vrider av, då bara... Sänder med. Vi ska gå fläkten. Nej. Okej. Okay. Ja, ja. Ja, det går ju också. Ja, vad fart jag är. Sauna! Sauna! Kolla! Sauna, Tommy! Ja, du, det här är ingen bra idé, Tim. Vadå, Tim? Ja, jag sa något dig! Du är ju så jävla positiv. Han, du är bästa skon, vad gnäller. Ja, jag känner dem vikse. De har snart snurrat helt varmt foten. Det är som Trailer Park Boys. Ja, han hämtar kund. Han hämtar kund. Vad fan? I can make more money in this, you know. Ja. The bearing is bad, it blow out, you know. Oh my god. Ja, bra, du kastar han för långt. For fuck's sake, Julian. Pumpa fan. Samla vatten till den där sunken. Vadå? Ja. Ja, men ta. Ja, den är sunk. Den är inte en sunk, den är. Jag. Fyll på. Oh! Ja, det var den dunken där. Du som kastar. Ja, men jag måste ju lysa åt karn så han kan komma upp. Nej, jag tänker vänta här. Jaha. Okej. Okay. Vi lämnar. Alltså. Går det bra, Tim? Var det rent vatten? Var inte ens brun? För jag såg ingenting. Oh, lägg av! Kan du inte rulla ner vatten? Nej! Jag kan hålla kameran. Du missade, Tim! Ja, men ska du komma upp nu? Ja. Okej. Okay. Du får ju backa upp. Det kan vara lossna. Det är som Indiana Jones det här. Nej, det är Bear Grylls. In the next adventure. Ta Tims fot, Tommy. Det där ska jag få göra. Åh, fy fan. Nej, inte avundsjuk. Vi ser vattnet, jag får se hur fint det är. Okej, det är inte vitt. Det ligger ben och skinligt. Åh, jävlar! Åh! Ja.
Kom och kolla genom hålet. Det brinner, det glöder på avgångssystemet och fladdrar saker. Det är typ så. Ja, vad förlåt. Ja, vi backar lite. Kommer han till åka? Du måste gå ner dit igen. Nej. Eller så kör du bara. Ja. Vad fan! Du ska baka. Ja, de börjar framsöka. Fan vad kallt och tungt, för att inte ditt jävla knä Tommy. Nej. Men sätt det där, det rykt då, där är det varmt. Ja, nu rev han upp rövhålet för den som undrar. Men vad i helvete är det hål bredvid? Jaha. Asså. Det är bakfickan. Vänta, vad fan är det här bak då? Du har andra benet också, Tim. Du har pengar, liksom. Andra benet. Eller nycklar. Vill du ha med bakficka och allt? Andra benet. Vänta, jag måste ta pengar. Vem är inte andra benet? Jo. Neråt. Han är som världens långsammaste manliga strippa. Och då vikte jag på båda så här bara... Hallå? Ja, ah, jag drömde kalsongerna på boxsidan. Jag fick inte ha dem. Alltså. Det är publiken. De är ny. Ja, men de ändå var det med din pung. Nej, inte där nere. Ja, vänta Tim, vänta, jag måste fixa belysningen här. Vad håller du på med? Nu var det kallt. Ah! Eller du lite pungsvett. De är ny. Ja. Tim, vad är det för fel på brallorna? Jag vet inte. Jag har fan en stringsträng här. Jag köpte två såna här par byxor. Ja. Ena paret använde jag på jul, men jag packade inte upp dem här. Och då när jag satt hemma hos vår morfar, det här som de bleker med på knäna. Ja. När jag satt med det, då sprängdes ena knät, för det var alldeles bara fnöske. Jaha. Ja, du har ju verkligen testat de här brallorna. Inte ens Jack and Jones. Kanske var det därför de gick sönder. Ja. Är det här något extra? Ja! Vet du vad du säger åt dem? Kan du dra här? Okej. Okay. Ja men nu far vi! Ja! De blir inte något mer trasig egentligen.